Hay que no. Está buscando. Abre, abre, abre. ¡No me falles! ¡Eso va a fallar! ¡Voy, voy, voy, voy! ¡Ryckte för dig då, Herox! ¡Jävla mad! ¡Ah, det bro! Oh, Bella, du har pengar. Nej, nu jävlar, nu har man ett vapen som i alla fall funkar att skjuta med. Ja, du tänker som jag, tack så mycket. Igen. Åh, oh, den var ju inte ful. Vad ska vi gå? Vi går vilken tur att du inte syns. Åh! Oh! Kan sikta lite högre upp, tack. Oh. Nej, men! Va? Nej. Go, go, go. Vänta, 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 vänta. Kör, kör, kör. Oh. Fan, kör själv! Ja. Det här är mitt spel, inte mitt. Det är bara så mycket! Va? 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 Gå tillbaka till hockey! Alltså, det där gick bra, grabbar! Det var bra att... Nej, nu går vi... Kom, följ efter mig. Det var bra att inte jag stod kvar än, för då kunde du ta en liten... Du, jag tycker att vi ska köra som riktigt tävlingsriktat istället. Det här var inte roligt. Ja, det var kul. Det är riktigt tävlingsriktat.